Ikväll står vi på plats på Rigoletto och det har blivit dags för galapremiären av Micke och Veronica. Hur mycket har du varit med i den här filmen? Ingenting. Ja, men hur mycket har du, har inte David frågat som så här gammal kollega och kompis eller inget eller? Inte så, men jag har hört när det har varit inspelningar och när de, det är hångelscener och grejer. Har du lite bra skvaller? Nej, det har jag verkligen inte. Jag är en sann vän, mig kan man lita på. Är det så? Då, men något litet då? Nej, jag tror att det blir mycket hångelscener. Ja, du tror det. En hint. Vad tror du om filmen? Du är ju med själv. Hur, vad har du för förväntningar på filmen? Men stora såklart. Jag hoppas att den är fantastisk. Jag har inte sett den såklart. Det är därför jag är här. Men jag tror att den är bra. Det känns så. Det känns som att det är en bra känsla. Känns det inte som att David var tvungen att betala tillbaks? För du tar ju med honom i dina filmer. Ja. Var det det? Alltså, fick du rollen för det tror du eller? Nej, då borde jag ju fått en mycket större roll i sådana fall. Det här är en liten, liten roll jag är. Så att, nej, han är fortfarande skyldig med massor. Ja, nej det. Ja. Det känns ju som att det blixtrar en hel del fotoblixtar på dig. Kan det bero på att din man är huvudrollsinnehavare i filmen? Det är nog därför. Ja. Nej, det är för att, det är för att du är för att snygg. Jag har en fin kjol. Såklart det. Vad har du för förväntningar på kvällen och filmen? Nej, men jag har sett den här filmen. Så att jag vet ju att den är faktiskt väldigt bra. Ja. Härlig, rolig. Och också faktiskt finns det lite så här en liten gnutta av svärta, även om man inte kan tro det. Ja. Hur var det att spela in den här filmen? Ja, men vi har sagt det några gånger, men vi säger det igen. Vi hoppas ju på att det ska synas att vi hade väldigt kul. Vi hade det, så att vi har någon känsla av att det kanske kommer smitta av sig lite, eller hur, från filmen? Vi hoppas att det kommer smitta av sig. Jag har ju sagt det många gånger, men det här är det absolut roligaste jag gjort någonsin. Är det så? Jag har aldrig haft så roligt under en filminspelning. Och då är ju självklart att göra med David Hellenius, Sveriges bästa programledare. Mm. Programledare? Med... Skådespelare? Skådespelare, förlåt. Nej, det är ju mitt stående skämt. Men sen så har vi ju helt fantastiska skådespelare. Susanne Reuter, Filip Sandén. Ett otroligt gäng som gjorde att man inte kunde hålla sig för skratt faktiskt varje dag. En magisk inspelning. Vad tror du om filmen då? Jag tror att den är jättebra. Den kommer vara rolig, den kommer vara underbart för sig alla sommarkänslan så här nu när det är jul. Jag har höga förväntningar och jag är helt säker på att det kommer vara så bra. Är det jobbigt att se David på vita duken? Med Nej. Isabella Skrupko? Med Isabella, jag tänkte väl. Ja. Alltså, vi har skojat så mycket om det innan han gjorde den här filmen. Så att man har liksom vant sig. Och jag skulle också vilja hångla med henne. Hon är otroligt snygg. Men är det lite en hämnd av David eftersom du har hånglat med Micke Persbrandt? Med Persbrandt, jag vet. Men jag fick så lite tid med Persbrandt på den där bryggan. Så jag kommer behöva ha en ny hämnd nu. Vad ska du hitta på då? Jag vet inte. Alltså Ola Rapace kanske? Ja, det kanske inte är så dumt. Nej, det är väl bra. Han är ju bondskurk också, som Isabella är. Så att där hittar du ju den också. Ja. Eller Isabella kanske inte är bondskurk, men hon är med i Bond. Ja, precis. Ja. Ja, men köp på det. Ja. Vem är bäst att hångla med då? David eller Pierce Brosnan? Så förlåt, David. Nej, Ja, måste jag svara? Nej, men det är lugnt. Jag blir ju bättre och bättre. Ja, precis. Du måste öva du också. Men var det en liten hämnd av dig att ta in Isabella i den här rollen för hämnden mot din fru eftersom hon hånglade med Persbrandt? Om det var en hämnd? Ja, det kan ha varit. I så fall är det jävligt taktiskt. Ja, jag vet. Men det är inte så jag jobbar. Ja, det är bra. Ha en trevlig kväll nu. Tack så jättemycket. Bra, det var bra. Tack.